Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa framförallt det här. Det här är Fenty Beautys senaste foundation. Och det är alltså deras Pro Filter Hydrating Longwear Foundation. Jag har testat originalet, alltså den mer matta varianten, när det släpptes. Det finns en video här på kanalen för väldigt, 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 väldigt länge sedan. Och jag gillade inte den super mycket, så jag struntade i den här. Men sedan var jag i Stockholm nyligen och min kompis Fanny, hon sa att hon älskar den här, att den är väldigt, väldigt lik Anastasias Luminous Foundation. Och det är ju min absoluta favorit. Så jag tänkte att vi skulle testa den här idag. Jag köpte också lite andra saker. Jag köpte bland annat en krämbronzer. Skippade krämrouge för jag tyckte inte de såg så fina ut, men bronzen såg jättefin ut. Jag köpte också deras nya Lashes Lip Balm. Och jag vet inte riktigt vad jag ska säga om färgen, men jag valde den som är lite mer brun-ish. Fanny valde den som var mer rosa. Hon älskade den, den var jättefin. Så tycker jag om den så kommer jag att testa den mer. Sedan i kassan så tog jag också en mini size utav deras puder. Och det här är då i färgen Butter. Och det här är en 7,8 grams puder. Så det är inget jättelitet puder liksom. Så de sakerna framförallt ska vi testa idag. Och ni kommer få ett wear test, ni kommer få se hur det ser ut under dagen etc etc. Jag kommer också använda concealern som jag har sedan tidigare. Den finns i recension här på kanalen, men det är i alla fall färgen 130. Och sedan tänkte jag också att vi lyxar till det med en highlighter som jag också har sedan tidigare. Men de kommer vi till. Jag tänker att jag kör igång på en gång egentligen. Jag har ingenting att skjuta upp det här på. Jag har som sagt testat original foundation. Det var inte alls min grej, alldeles för torr, alldeles för känslig hud för den helt enkelt. Jag blir bara en torr mess. Men den här tror jag är mycket, mycket mer min grej. Färgen ser ut att kunna vara bra. Det här är alltså Fenty Beautys Hydrating Longwear Foundation. Det är 32 ml, så det är strax över standard. Jag valde den här i färgen 140. Det fanns kanske testrar, men jag vägrar testa testrar i butiken nu i och med corona. Någon jävla måtta får det vara, men 140 ser ut att kunna vara bra. Och eftersom jag har 130 i concealern så tror jag att jag, den blev ju färgmatchad på när jag köpte. Så jag tror att det kommer vara bra. Det är en fantastisk förpackning. Jag älskar den här typen av förpackningar. Det är en squeeze tub och det är en jag har lagt reklamlänkar till alla de här produkterna nere på Sephoras hemsida. Det är klicklänkar, så jag känner liksom lite när ni klickar på länkarna och inte handlar då. Så det får ni gärna klicka på om ni är sugna på att veta mer om den här foundationen då. Jag lägger på lite grann. Det var inte fulla pump det här förresten, utan jag småpumpade lite. Luktar paint, alltså täckfärg. Verkligen. Jag har använt en svamp till min ögonskuggsbas, i den jag kommer gå in med. Det är Makeup Store svamp, min absoluta favvo. Oj, mycket mycket doft. Super super mycket doft. Det luktar liksom takfärg eller utomhusfärg. Det gillar jag inte. Däremot så är färgen kanon. Jag var ganska röd nu för jag maskade i morse med en AHA och BHA mask. Så det jag kan säga på rak hand är, jag håller inte med Fanny. Jag länkar för övrigt hennes blogg här nere. På med mig om jag glömmer bort det. Jag tycker inte att den påminner så mycket om Anastasia. Kanske i finish när vi är klara, men vid applikation inte. Anastasia ser mycket, mycket mer rinnig. Den här är mycket mer, i brist på ett bättre ord, mycket mer geléig. Den här doften, det är galet. Jag förstår inte. Det här kan ju inte heller vara så som foundationformulan doftar, utan det här måste vara tillsatt doft. För det luktar parfymfabrik nu. Det är nästan så att jag får lite, ärligt talat, lite svårt att andas. Inte brukar Fentys produkter lukta så himla mycket, eller? Det brukar väl inte vara ett problem, tror jag. Jag tror inte att jag har tänkt på det. Gud, jag måste nästan lukta på concealern. Den luktar ju också så här färg liksom. Men den luktar ändå, den här luktar ändå parfymet. Ju mer jag håller på här nu, så luktar ju den här mer och mer parfym hela tiden. För det första kan jag säga att det verkligen är en fulltäckande foundation. Skulle det ens vara det? Det stod inte. Det stod bara Hydrating Longwear Foundation. Och ja, den är väldigt, väldigt täckande i alla fall. Oh. På mina torra spots, runt munnen etc. Vet du vad, jag tror jag ska sänka lite ljuset. Runt munnen och så, där jag är som torrast.
inte jättefin alltså. Jag ska vända på svampen lite och försöka suga upp så mycket överbliven produkt som möjligt på de ställena så att det inte behöver ligga uppe på huden. Åh, mina eksem är ju absolut inte bra just nu. Så jag dömer den inte för hårt runt munnen, men vi ska få se hur den ser ut. Lättapplicerad och bländar i alla fall väldigt, väldigt, väldigt fint. So far so good. Färgen är ganska gul, jag är ganska röd idag, jag är varm liksom. Så jag drar nog ner lite här kanske, för jag ser ganska röd ut där. Det är ju i och för sig för att jag blir varm. Nu ska jag få se hur den ser ut nära. Jag har ju inte lagt då riktigt hela vägen upp under ögat, så det gör ingenting att det är som en liten kant här och så. Om ni ser runt munnen är den inte jättefin, den är inte jätteful, absolut inte. Det är ju här som jag har som värst eksem. Och det tror jag att man ser. Och de är inte jättefarliga just nu, men de gör väldigt, väldigt ont. Jag är väldigt, väldigt, väldigt torr. Sitter väldigt, väldigt fint uppe på näsan, men inte här på muschen runt. Inte heller mellan brynen sitter den jättefint om jag ska vara ärlig. Men den sitter liksom inte dåligt på ansiktet, den sitter inte fult. Den är väldigt mycket lyster i sig utan att känna som att den är superkladdig, för det tycker jag inte att den är. Utan, ja. Så vid första applikation, helt okej, lite kakig, inte jättefin på torra, alltså på supertorra liksom delar. Och det är negativt, jag tänker att köper man en hydrating foundation då vill man ju kanske oftast att det ska funka om man är lite torrare. Så vi får se helt enkelt. Vi fortsätter lite så ser vi hur det ser ut i slutet. Jag tror jag går vidare lite med krämbronsen då. Det här är alltså inte en contour utan det här är en bronzer. Det här är den tredje mörkaste eller kanske till och med fjärde mörkaste. För det är liksom så här, den här heter 03 Macchiato. Och då var det liksom varm, kall, varm, kall, varm, kall. Jag ville ha en varm för att jag vill ha en krämbronzer, inte en krämcontour. Och jag, den ljusaste varma var slutsåld. Vad är det, plast? Oh. Men jag tror att den här färgen kommer att bli fin. Faktiskt. Det är ungefär så här mörk min favorit Huda Beauty är. Chanel bronsen är också ungefär så här mörk. Så jag tror att det blir bra. Vad ska vi applicera den med då? Ska vi applicera direkt med svampen? Då får jag ta rumpan då så jag kan blända concealern med. Okej. Ganska vaxig tror jag. Oh, perfekt färg. Jag vill inte ha för ljus heller liksom, jag gillar ju ändå den väldigt sminkade looken. Men jag ville bara ha det sagt så att ni vet att det finns ljusare också. Även om jag är väldigt ljus så tog jag då inte den ljusaste. Jätte, jättefin färg. Perfekt solkysst färg på mig, ni ska få se skillnad på ansiktet. Gud vad fint den bländar, kolla skillnaden då. Den här kommer upplevas superfin på mig tror jag. Ganska mycket lyster men inte överdrivet, den kändes ganska vaxig här i. Vilket är en bra grej, för det betyder ju då att produkten förhoppningsvis kommer att sitta länge på på ansiktet under dagen. Så att man slipper uppleva att den slipper och slida runt i hela ansiktet. Blända verkligen jättefint, jag förstår verkligen att den här skulle vara fin. Jag förstod att jag skulle tycka om den här för den här har fått så fin betyg. Och jag älskar verkligen krämprodukter, det har blivit en sån himla grej här i mitt hem. Kolla vad mycket mer dimension jag har i mitt ansikte nu. Åh, jag tycker redan mycket, mycket bättre om den här basen bara för att jag fick en lite mer, alltså en annan färg på ansiktet. Den här bronsen, wow. Som sagt, 03 Macchiato. Wow, wow, wow. Det är alltså deras, om ni vill veta exakta namnet så är det Freestyle Cream Bronzer. Cheeks Out. Så himla fin. Den här måste vi ju se hur den håller under dagen givetvis. Om den liksom flyttar sig mycket eller så. Och sen måste jag flytta det här hårstrået. Och det här hårstrået. Och sen så givetvis hoppas jag att den håller bra hela dagen helt enkelt. Concealern är ju inget första intryck. Den är ganska matt. Så jag brukar jobba med den lite mer i sektioner. Jag behöver inte alls ta mycket. För den är väldigt, väldigt... den är väldigt, väldigt matt och väldigt fulltäckande. Så jag brukar jobba med den lite mer i sektioner. Jag tar lite här uppe på näsan bara för att ljusa upp lite. Det är en fin concealer. Det är inte bara min, det är inte min favoritconcealer. Men om man gillar den mer, alltså det som jag gillar bäst med den är att den sitter väldigt fint utan puder.
ingenting sitter jättefint på mig under ögonen utan puder. Men jag har sminkat några av mina kompisar, jag har sett den på många andra. Den sitter verkligen jättefint utan puder. Och ni ser ju direkt vad, vilken fin täckning du har i den. Och man behöver så himla lite produkt. Den bländar ut jättefint och så. Så jag tycker om den. Det är bara inte en absolut favorit hos mig. Om ni förstår liksom vad jag vill få fram. Jag tar det som är kvar på svampen bara på lite andra ställen. Men ni ser ju, täckningen är ju fenomenal. Och blandar jättefint ihop med den här concealern. Eller med den här foundation menar jag. Så det märks att de är gjorda för samma line liksom. Superfin. Vi går vidare till pudret då. Och det är då deras Pro Filter. Och det här är då Mini Instant Retouching Setting Powder. Och det här är Butter som jag tror är deras bästsäljande färg. Älskar Fenty's förpackning. Jag tycker att de är super super fina. Och det här pudret har jag velat testa så himla länge. Jag vet att det är många som tycker om det. Och kolla, det är en liten puff. Det är det sötaste jag har sett. Åh, herregud. Åh, jag dör inombords. Men som sagt, jag kunde inte motivera att köpa ett puder för 500 spänn när jag har 50 puder in i skåpet liksom. Så köpte den lille. Jag kommer att applicera den med min Tati Beauty svamp. Eller min Tati Beauty Blenderfull. Det är ju en puff liksom, eller vad man ska säga. Och jag bara häller ut lite på puffen så här. Och sen så tar jag min lilla svamp med mig. Och jag hade ju då lagt krämbronsen som sagt på rumpan. Så jag ser till att använda toppen på svampen. Jag har ju ändå använt concealern väldigt, väldigt, väldigt mycket ändå, under väldigt länge. Så att jag känner att jag har ganska bra koll på hur jag vill och tycker att den ska se ut. Butterfärgen var perfekt för mig. Jag som gärna vill ha ett gulare puder än ett kallare puder. Ser ut att sätta ner allting fint. Väldigt, väldigt matt. Det är ett matt setting powder. Resultatet blir väldigt fint. På båda, eller liksom när du jämför ögonen. I think I like it. Det här är också en sån här grej som jag känner att man måste testa ut med flera grejer. För att man ska få en bra bild på just det. Vissa saker har jag testat så pass mycket att jag känner att jag kan säga den här kommer jag tycka om eller den här kommer jag inte tycka om. Men väldigt lite, sen kan man alltid bilda fler åsikter. Men överlag om det är positivt eller negativt. Och det jag kan säga är att foundations och sånt är det, ögonskuggor, läppprodukter och så. I regel får jag liksom veta om jag hatar eller älskar det direkt. Och sen så kan det ändras bara lite grann. Men wow, kolla. Mitt batteri dog men jag satte bara klart. Jag satte alltså under ögonen då, lite på näsan och lite runt munnen. Och det är bara för att jag ska jobba då. Och jag behöver att de ställena sitter helt ok och kvar. Jag tycker att den här foundationen har lagt sig lite grann runt näsa och sånt redan. Vi ska se om jag kan smacka ut det, men det kanske blir bättre, jag vet inte. Svårt att säga vad jag tycker hittills, ni ska få se själva givetvis. Men jag tänker att vi gör klart, pudret är jag imponerad över so far. Jag plockade fram den här bara för att jag ville säga någonting om den här. Det här är ju deras Invisi Matte Blotting Powder. Och som ni ser har jag använt den här galet mycket. Och det här är en av mina absoluta favoritpuder någonsin. Eller skulle sätta mig under ögonen och sånt, även om det är ett blotting powder. Så om ni är väldigt torra så är det här ett bra tips. Och jag hoppas att jag kommer tycka lika bra om setting powder härifrån Fenty. Men vi får se, jag länkar allting där nere så får ni kika på vilken ni tror ni kommer tycka bäst om. Jag lägger på lite highlighter. Och jag har två varianter, jag tänkte jag skulle visa dem jag har. Jag var sugen på att köpa ytterligare en, men alltså återigen, jag hinner inte använda allting som jag har. Så någon typ av restraint får jag ha. Det här är min favorit. Det här är Kilowatt Highlighter i Lightning Dust och Fire Crystal. Och sedan har jag den som är typ vit. Som går från väldigt ljus guld typ. Eller vad man ska säga. Det här är Metal Moon. Men jag tror att jag kommer använda den här. Och jag kommer att använda förhoppningsvis. Nej. Jag har inte plockat upp dem än. Jag har precis kommit hem från Stockholm. Nej, det är det inte. Det är några dagar sedan. Men jag har inte hunnit plocka upp allting. Så jag skulle vilja ha min highlighter brush. Här är den. Den hade jag ju såklart med mig till Stockholm. Det här är Anastasia A23. Som också är tvärfavo. Och jag blandar ihop de här två highlighterna. Och highlighter mitt ansikte. Man kan få ett väldigt, väldigt mjukt glow med de här. Eller ett väldigt intensivt glow. Jag kör något mellanvariant. Den här är i alla fall så fin. Det finns ju så många fina färger, men jag tycker bäst om de här. Jag hade en till duo. Jag kommer inte ihåg vad den hette nu. Men den snodde någon när vi hade partaj hemma hos oss någon gång.
Så den har jag blivit av med och sen har jag inte köpt någon ny. Men det här är ändå min favorit så. I love it. Jag går och, nej vi ska ta på läppprodukten med ju. Den hade jag helt glömt bort. Det här blir då alltså Pro Kisser Lashes Lip Balm. Och jag valde då den här i färgen Latte Lips. Den fanns i en rosa, en clear tror jag. Och den kommer alltså ut så här. Som sagt, det är ett läppbalsam. Men med lite färg då. Och det är perfekt för mina läppar nu. När ingenting annat går. För att jag har så himla ont. Okej, jag är väldigt nöjd med mitt färgval. Förlåt, men hur fint. Hur löjligt fint. Känns fantastiskt, ganska tjockt. Ser nästan ut som ett läppglans. I love it. Wow, det här var det bästa hittills tror jag. Shit. Nu ångrar jag mig, jag kanske borde ha köpt de andra också. Poop. Ja. Tur att Sephora finns här i Göteborg också. Jag gör klart mina ögon lite snabbt bara. Och sen ska ni få se en inzoomning. Så, jag sänkte ljuset lite mer så att ni verkligen skulle kunna få se basen. Nu är allting färdigt. Basen ser kanonfin ut. Det måste jag ge den. Sminket överlag ser väldigt fint ut. Jag absolut avgudar läppbalsamet. Ni borde definitivt gå ner och kika på länken nere i beskrivningen. Jag tycker att jag är lite för kakig runt munnen, runt näsan, uppe så här. Kan ha varit jättemånga olika saker, att jag tog för mycket, att jag applicerade det fel, att jag lät den torka ner för hårt. Alltså, you name it, men jag tycker att den har lagt sig lite väl fint och när jag gör så här så ligger det ganska mycket produkt i. Det ser också ut lite som att jag har en mörk musch. För att den är lite kakig över läppen. Men jag känner mig ändå fin liksom. Ni ska få se närmare också innan vi börjar lite check-ins. Så, det här är alltså basen hur den ser ut när allting är färdigt. Jag har inget settingspray, inget vatten och ingenting på. Jag önskar nästan att jag hade det för att kunna smälta ihop lite. Men jag ska låta bli. Jag hoppas att det håller sig fint i alla fall. Nu är klockan ganska precis 14 och... egentligen så var jag färdig, jag kommer faktiskt sätta den 13.30 för det har gått lite tid sedan jag applicerade klart basen, jag gjorde klart ögonen, tog lite bilder och sådär på ögonsminkningen och lite så. Så jag säger 13.30, det är en väldigt sen check-in-tid men jag jobbar till 20 så ni kommer få en check-in-tid då och sen en innan jag går och lägger mig ikväll liksom. Så ja, så här ser den alltså ut. Hej igen, nu är klockan så mycket som 20.13. Det betyder alltså att jag har haft den här på mig sen, vad sa jag, 13.30 var det va? 13.30, 14.30, 15.30, 16.30, 17.30, 18.30, 19.30, 20.30. Då har jag haft den här på mig alltså i typ 7 timmar. Det blir jättebra så får ni en liten check-in till innan jag tvättar av med sminket sen. Jag är ganska besviken. Jag tror jag ska zooma in er så att ni direkt ser vad jag pratar om. Väldigt, väldigt ful runt munnen tycker jag. På de ställena där det var fult på morgonen är det hemskt nu, eller på förmiddagen. Hela läppen runt är kakig liksom så här långt över mina eksem. Även pannan här är bra kakig. Jag är faktiskt ganska besviken på Fenty Foundationen av den anledningen. Att jag tycker att det helt enkelt har separerat lite väl mycket mot vad jag hade önskat liksom. Med det sagt så tycker jag överlag att den är väldigt fin på kinder och sådär. Allting sitter väldigt bra. Krämbronsen sitter fantastiskt bra. Jag har avgudat läppbalsamet. Jag har fått så många kommentarer på att jag har fint läppprodukt på mig. Men basen är inte jättefin. Men så här ser den i alla fall ut. Ni får bilda er en egen åsikt. Jag har jobbat men det har inte varit super. Jag har inte varit supersvettig eller super liksom någonting. Men den har ändå liksom varit med. Så det ser okej ut. Om jag gör så här så ser det faktiskt riktigt bra ut. Men det kan jag ju inte göra hela dagen. Om jag hade haft mask på mig kanske. Ja, ni får lite mer check-in sen. Hej igen, det har bara gått lite drygt. Lite mer än 2 timmar. Och nu är jag så himla trött och jag vill ta av dem här. Jag ska börja med att lappa av de här stackars lösögonfransarna. För att jag är så trött i ögonen. Men det har inte hänt speciellt mycket med basen sedan vi pratade för en liten stund sen. Och det är inte så konstigt. Men alltså basen runt munnen är rent ut sagt för jävlig.
så har man torrfläckar så kommer inte den här foundationen att funka. Om jag tar bort mina torrfläckar så tycker jag att den ser väldigt fin ut, men det blir ju ett nej för mig på grund av att jag ofta har torrfläckar på grund av att jag har eksem. Och jag vet att det är många andra som inte har eksem men som ändå kan ha torrfläckar. Och det gör ju att foundationen inte får ett toppbetyg för mig. Men det är inte dåligt betyg ändå, vill jag ändå se. Alltså jag vill ju absolut testa den mer, kanske med en återfuktande primer under och så. Så får vi se helt enkelt hur den känns. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon med Fenty. Överlag så gillar jag de andra grejerna. Det ska bli kul att testa pudret med någonting annat. Älskade läppbalsamet, det ligger kvar i min handväska. Men krämbronsen är nog egentligen den stora vinnaren. Den ser jättefin ut. Jag satte den inte ingenting och den sitter jättefint. Färgen var jättefint, men så den här tror jag att jag kommer gilla super super mycket. Så jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om ni vill det. Och som sagt, använd gärna mina länkar här under. På Sephora har jag bara klicklänkar då, men då får jag alltså lite några ören varje gång som ni klickar på länkarna. Tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Som sagt, ha en fantastisk dag, kväll, natt, morgon. När ni än tittar på det här så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!